Välkomna till Förtätningens möjligheter och gränser, en webbinarieserie som vi här på ekologigruppen har tagit fram för att just prata om vad vi kan göra med förtätning. Vilka möjligheter har vi och när riskerar sig helt enkelt det att bli för tätt? Vad ska vi tänka på? Och det här webbinariet idag fokuserar särskilt på social hållbarhet. Och vi som pratar nu idag, ser ni på bilden, det är jag, Helene Littke. Jag jobbar som samhälls- och miljöplanerare här på ekologigruppen och har tidigare jobbat som forskare på KTH, där just grönstruktur och förtätning varit ett av mina forskningsintressen. Och med mig har min kollega Christer. Ja, Christer Sandbo heter jag. Jag är hållbarhetsstrateg på ekologigruppen och har varit med här med alla företagets år. Jag började som ekolog faktiskt, men har sedan många år tillbaka arbetat med samhällsplanering i första hand. Vi har också faktiskt med oss en levande publik här på plats. Vi har med Mikael Wallin, vår nya vd. Och det ger ju lite nerv åt oss här, men vi har ju också en live-publik på många håll och inte minst på vårt Malmökontor där det sitter ett gäng och lyssnar tillsammans. Hälsningar från Malmö. Tack, tack. Ja, så innan vi kommer igång helt och hållet, så vi har stängt av en del av era telefon eller mikrofoner, men kolla gärna att de är avstängda så att vi inte får in en massa ljud under tiden vi pratar och det stör. Igen, har ni någon behov av tekniksupport så finns Ludovic redo. Jag ser här att Tema inte hör oss. Jag hoppas att det har löst sig, annars ring gärna till Ludovic och han kan förhoppningsvis hjälpa er. Så att ni kan höra vad vi säger också. Vi kommer nu att ha en presentation i ungefär 50 minuter. Och sen finns det tid på slutet för diskussion, frågor och kommentarer. Och de tar vi gärna över chatten. Också då så att alla ni som lyssnar ska kunna se frågorna när de kommer in. Så, några korta ord om oss på ekologigruppen. Ja, vi har funnits sedan 1988. Det blir 30-årsjubileum nästa år och det ser vi fram emot. Vi är ju ett företag som heter oss själva och det är en förutsättning för att vi ska kunna göra också det vi vill. Och det vi vill är ju att förändra världen till att bli mer hållbar och vi hjälper våra kunder i alla avseenden på just det uppdraget. Vi har kontor i Stockholm, Uppsala, Malmö. Vi jobbar tvärvetenskapligt. Visst heter vi ekologigruppen, men vi jobbar med hela samhället. Så vi behöver förutom ekologer då också landskapsarkitekter, planeringsarkitekter, samhällsplanerare, geografer, ingenjörer och vad det nu kan dyka upp. Vi har tagit med oss det här naturvetenskapliga sättet att arbeta in i andra metoder och jobba med social hållbarhet också på ett kunskapsbaserat sätt med evidensbaserade metoder och tycker att det fungerar väldigt bra. Och våra kunder, de finns både i offentlig sektor och i privata näringslivet. Vi har ju under åren utarbetat en lång rad olika produkter och jag tror att även om vi är väldigt mycket kända för de gröna produkterna så arbetar vi alltså också med olika produkter inom samhällsplanering. Just nu är det ju väldigt mycket naturinventeringar som går mot sitt slut här på säsongen och ekosystemtjänstkartläggningar och så vidare. Men också en hel del miljöbedömningar och hållbarhetskonsekvensbeskrivningar och så vidare. Så vad ska vi prata om idag? Förtätningens möjligheter och gränser är ett tema som vi berör väldigt mycket i många projekt som vi jobbar med. Som Christer pratar om så vi jobbar ju med hållbarhetsfrågor och förtätning är väldigt nära kopplat till hållbarhet. Och förtätning har oerhört många bra möjligheter för att stödja en hållbar stadsutveckling. Samtidigt så finns det också gränser och kontroverser i hur förtätning fungerar och hur projekt i slutändan ser ut. Och det här vill vi alltså komma in och diskutera. Så det vi kommer prata om är lite om en bakomliggande problematik. Vi kommer prata om vad vi menar med täthet och när de sociala aspekterna kommer in. Sen vill vi också prata lite om hur olika aspekter av social hållbarhet kan se ut i förtätningsprojekt.
Och det här leder oss till vilka avvägningar som vi jobbar med i planeringen. Och då vill vi prata lite om några verktyg och riktlinjer och begrepp som är viktiga att hålla i huvudet när vi just pratar om de sociala aspekterna av förtätning. Och det här leder ju fram till några slutsatser och tankar som vi gärna vill att ni ska ta med er. Här på bilden ser ni också klipp från en debattserie i SvD från ett år sedan. Och det här vill vi ta med bara för att visa att det här är ju en väldigt aktuell fråga som gärna diskuteras och gärna diskuteras från olika motpoler. Att förtätning ska vara bra, att förtätning ska vara dåligt, när de sociala aspekterna är viktiga och när mer tekniska aspekter är viktiga. Och vi hoppas att med vårt bidrag här att vi ska kunna också binda ihop väldigt många projekt och idéer kring vad förtätning är. Ja, vi ser ju på deltagarlistan att ni kommer från väldigt många olika håll och förtätning har ju också väldigt många aspekter. Och vi kommer kanske inte att lyckas belysa precis alla den här gången, men hoppas få återkomma och bredda diskussionen i kommande webbinarier som är fokus på både biologisk mångfald och ekonomiska frågor. Så för att gå vidare direkt lite mer till den bakomliggande problematiken. Ja, och då är det trots att vi gärna ser dagens situation med bostadsbrist, med diskussioner kring hälsa och ohälsa i stadsutveckling och snabba förändringar i samhället. Vi vill ju gärna se det som någonting speciellt. Men just bostadsbrist och ohälsa har på många sätt styrt stadsbyggnadsideal sedan slutet av 1800-talet till idag. Ser vi också på hur stadsbyggnadsideal har förändrats så kan vi också se en tydlig vågrörelse mellan kvalitativa, sociala och mjuka argument och sen de kvantitativa, rationella och mätbara argumenten. Vi kan till exempel titta på förra sekelskiftets kvarterstad som mycket var ett rationellt sätt att bygga många bostäder för många och också skapa en hälsosam stadsmiljö. Sen har vi efterkrigstidens grannskapsenhet som å andra sidan var mer influerad av sociala och kvalitativa argument kring ett gott liv i en gemensam grannskapsenhet som i sin tur följdes av miljonprogrammets rationella byggande. Och idag så är vi i en situation då både vi har väldigt starka kvantitativa argument att bygga mycket, att bygga tätt, att mäta det samtidigt som att sociala aspekter diskuteras väldigt mycket i dagens debatt. Hur kan vi bygga en bra stad för alla? I den samtida debatten så är det också ofta vi hör att marken ska ha tagit slut. Är det verkligen så att vi inte har mer bra mark att bygga på i våra städer? Behöver vi börja rucka på riksintressen och ändra riktlinjer? Delvis har vi ju sett det här redan ske, bland annat med de nya riktlinjerna för buller. Idag används den täta staden oftast en synonym med den hållbara staden. Och det är influerats av policynivåer både i EU och i FN och även i svensk policy. Så om vi då tittar på den täta staden. Och då har vi ju faktiskt ingen allmänrådande definition om exakt vad den täta staden är. Utan begreppet kan istället ses som ett samlat fokus på befolkningstäthet, blandade funktioner, ett fokus på kollektivtrafik och integrerade stadsstrukturer. Och just denna bredd i förståelsen av vad den täta staden är kan såklart leda till ibland oklarheter och missförstånd. Också att det finns utmaningar med den täta staden är ju någonting som har belysts nu i debatten. Både Boverket och SKL har ju kommit ut med rapporter där man diskuterar utmaningar med bland annat ljus och buller, trängsel och brist på friytor. Tittar vi på den globala skalan så har FN tagit fram 5 riktlinjer för hållbara städer som ni ser här i den gröna rutan. Och här är ju istället då förtätningens möjligheter som är i fokus. Då riktlinjerna de refererar till ett behov av en hög befolkningstäthet och ett behov av blandning. Då både en blandning av verksamheter och en blandning av boendeformer och tillgång till offentliga rum. Och här ser ni att riktlinjerna är framtagna för att stödja en kompakt och integrerad och sammankopplad stad. Och här kan vi börja se att vi har ett mål och sen så har vi täthet som ett sätt att nå dit. Och det här är ju en diskussion som vi kommer att komma tillbaka till. Angående forskning om förtätning så finns det ju såklart en massa studier som tittar på övergripande frågor. Argumenterar för täthet istället för mer utspridd stad. Men vi kan inte riktigt se ett direkt konsensus mellan sambandet mellan förtätning och hållbarhet.
Går man ner på olika aspekter så kan man hitta forskning som tyder åt flera olika håll. Vi har bland annat studier från Norge som visar att trots att de korta resorna kan minska i ett tätt område så räknar man in de långa resorna, flygresorna, semesterresorna, så blir frågan om hur mycket energi och hur mycket utsläpp vi egentligen sparar. Och det här visar ju på att det kan vara svårt med att sätta systemgränserna för vad vi egentligen undersöker när vi undersöker förtätning och täthet. Vi vill också ta upp två exempel på forskning som pågår nu som är, just tittar mer på detaljer. Hur funkar förtätning? Då har vi bland annat på SLU projektet Funktionell täthet som leds av Per Berg bland andra. Som just tittar på relationen mellan täthet och rymlighet. Och rymlighet är ett begrepp jag alldeles strax kommer tillbaka till. Genom att kunna titta på både tätheten och rymligheten går det då att helt enkelt undersöka både områden som är byggda, områden som ska byggas för att se till att funktioner kan stödja varandra och inte bara att täthet kan tränga ut andra aspekter. Och det andra forskningsprojektet som vi ville nämna är på KTH och Centrum för framtida stadsrum. Där projektet Urban Form and Human Behavior tittar då på specifikt beteendeaspekter av stadsformer. Då stadsformer både kan vara transportformer i staden, även grönstrukturformer i staden. Så här i de här forskningsprojekten så ser vi en koppling mellan täthet och stadsform. Och det leder in oss på frågan, vad är det vi mäter när vi mäter täthet? Som ni ser här på bilden så finns det flera sätt som man kan mäta täthet. Vi har en klassiskt mått av befolkningstäthet, boendetäthet, som helt enkelt är invånare eller boende delat i den markytan som man är intresserad av. Men det här är ett mått som inte säger någonting om stadens form. Vi pratar ofta om exploateringstalet. BTA genom markytan som vi är intresserade av. Och det säger ju inte heller så mycket om form. Vi kan ju visa olika områden med samma exploateringstal som ser väldigt olika ut. Den bebyggda markandelen som då är bebyggd yta i procent, den säger ingenting om form, men här kan vi börja se lite en karaktärsbeskrivning av vad som är byggd miljö och vad som inte är byggd miljö. Vad är relationen mellan dem? Byggnadshöjd genom våningstal. Vi pratar ju mycket om höga hus ofta i förtätningsprojekt, men som ensam variabel så säger ju inte byggnadshöjden egentligen någonting om formen av täthet. Så kommer vi till det här begreppet rymlighet som jag nämnde alldeles nyss. Och det är helt enkelt friytan eller offentlig plats delad i BTA. Och här kan vi börja se en relation mellan hur mycket friyta finns det per lägenhet, per person, om vi väljer att dela vår bruttoarea på lägenhet och person. Och då börjar vi närma oss en upplevelse av täthet. För att vi har ju en fysisk mätbar täthet å ena sidan och den upplevda tätheten som är beroende av individuella faktorer och sociokulturella faktorer. Och nu kommer vi närmare det som är närhet och tillgänglighet och orienterbarhet som ofta är mål med en tät stad och något som vi kommer att ta upp mycket mer. Så är vi inne på just en diskussion om upplevelser och samtidigt förstår att vi vill bygga tätt på grund av faktorer som bostadsbrist och hälsa så kopplar ju det väldigt starkt till den sociala hållbarheten. Och social hållbarhet är ju något vi ofta diskuterar. Det ses som önskvärt men kanske lite luddigt. Och när vi då tittar på hur social hållbarhet har använts inom stadsplanering så kan vi ju se att från början så var väl den sociala hållbarheten lite i skymundan gentemot den ekologiska och ekonomiska. Men sedan 80-talet så har vi fått ett allt större fokus på sociala faktorer. Boverket slår fast att det är svårt att ha en entydig definition av social hållbarhet, men att den kännetecknas av en hänsyn till olika gruppers behov, till möten och jämställdhet och att det är viktigt med både en helhetssyn på projekt, variation, samband, identitet, inflytande och samverkan. Och det här låter ju väldigt bra de här uttrycken och det är ju saker som är väldigt viktiga i planeringen men kan ibland vara lite svårt att se hur det sen kommer ner till en fysisk planeringspraktik.
Så det finns helt enkelt ett behov att bryta ner social hållbarhet i mer konkreta faktorer. Det har bland annat kommit fram till i utvärderingen av sociala nyttor i samband med Sverigeförhandlingen. Men om vi tittar på de här begreppen kring vad social hållbarhet är, så kan vi fortfarande se att vi har väldigt tydliga fysiska, ytspecifika planeringsaspekter som kopplar till social hållbarhet. En stadsmiljö är ju en plats som vi måste jobba med. Och att nå en attraktivitet i det vi bygger, så finns det ju vissa faktorer som vi kan titta närmare på i detalj. Det som Christer kommer ta upp alldeles strax. Tillgänglighet och tillgång till grönska och service och arbetsmarknad, gång- och cykeltrafik, kollektivtrafik. Det går ju faktiskt att bemöta eller att arbeta med de här frågorna på ett väldigt platsspecifikt och fysiskt sätt. Så vill vi också koppla lite grann till PBL. För att här ser vi både i portalparagrafen och i senare paragrafer att just den sociala hållbarheten finns ju med här och är tydlig. Så vi kan finna ett väldigt starkt stöd i lagstiftningen för att fokusera på en god livsmiljö, långsiktig hushållning av mark och ändamålsenliga strukturer. Och här är ju frågor som vi vill lyfta att kan vi egentligen kalla en stadsstruktur ändamålsenlig om den saknar kollektivtransport? Och går det att ha en god livsmiljö om vi har väldigt låg friyta per person? Så vi behöver alltså bostäder i städer. Vi behöver ekosystemtjänster, något som vi jobbar med mycket här på ekologigruppen. Men vi behöver också plats för människor. Ja, om man kopplar tillbaka till lagstiftningen så kan det ju vara värt att liksom notera att just den sociala hållbarheten har ju väldigt svagt stöd jämfört med de andra aspekterna i lagstiftningen, i PBL och i miljöbalken. Och det gör ju att den ofta har svårt att hävda sig. Och desto viktigare är det att verkligen veta vad det är man är ute efter. För att få det man önskar sig måste man ju veta vad man vill ha. Och ibland kan man få för sig att folk vill ha täthet. Och det är ju som Helena har visat nu en ganska abstrakt önskan. Utan om vi förtydligar vad vi egentligen är ute efter, vad vi vill använda tätheten till, då har vi mycket större möjligheter att få det vi vill ha. Vill vi ha färre och kortare transporter och minska energiberoendet i transportsystemet, ja, då ska vi använda tätheten till det. Eller om vi vill ha energieffektiva städer, om vi vill nyttja infrastrukturen bättre och ha tillgång till service, kultur, arbetsplatser och så vidare. Vill vi ha möten, social integration och vill vi ge plats för grönytor, ekosystemtjänster och så vidare, så är det en effektiv markanvändning som vi är ute efter. Så närhet och tillgänglighet är nog en av de saker som man väldigt ofta är ute efter när man siktar på förtätning. Och om man vet vad man vill ha, då är det mycket, mycket lättare att ställa upp konkreta mål. Och har vi tydliga mål så är det faktiskt inte särskilt svårt att hitta de verktyg som levererar det vi vill ha. Ja, men visst, det kommer att vara 1000 saker utan att överdriva samtidigt som vi måste beakta. Men det är ändå rimligt och det är faktiskt ganska roligt också att arbeta med så här många aspekter samtidigt. Det är ju det som gör samhällsplanering så kul, eller hur? En av de saker som man verkligen behöver beakta i den fysiska strukturen, det är ju rumslig integration som vi ofta mäter med space syntax. Och det har ju gått från att betraktas lite som en livsåskådning till ett väldigt användbart verktyg, och jag vill betona att det verkligen är väl verifierat att en struktur som är sammanhängande och rumsligt integrerad, den ger mer utrymme för människor i rörelse, skapar bättre tillgänglighet mellan människor, mellan platser, till kollektivtrafik, till service och så vidare. De fysiska kopplingarna mäter man ju med space syntax. Jag tror att de flesta på något sätt har kommit i kontakt med det här nu. Ni ser den här bilden som visar gatunätet i Åkersberga faktiskt, i en stadsstrukturanalys.
där man kan se att de kalla färgerna är de som är minst integrerade, som minst sammankopplade med andra gatusträckningar, och de röda är de som är mest sammankopplade. Och där har man också störst sannolikhet att se butiker och andra verksamheter, andra aktiviteter, eftersom de har ett bra läge där, för det är också där mest människor kommer att röra sig. Och den kopplingen mellan rumslig integration och människor i rörelse och aktiviteter är väldigt väl belagd. Så det här är ett väldigt praktiskt verktyg och väl värt att studera när man arbetar med förtätning. För man kan ju se att den här strukturen ofta är ganska dåligt sammankopplad i våra flesta modernistiskt planerade tätorter. Om man zoomar ut Åkersberga så kan ni se att förutom den här centrala delen som ju har delar som är sammankopplade, så finns det ju ett antal satelliter utanför här som ligger helt för sig själv och som ju då per definition också har ganska dålig tillgänglighet till de aktiviteter och de funktioner som finns i centrala tätorten. Och det här blir ju då en rättvisefråga, för att om de här satelliterna här utanför tätorten, om det bor folk med bra resurser i de här orterna, då har ju de en möjlighet att överbrygga sin brist på tillgänglighet i strukturen. De har bil, de har alla ungdomar har busskort och så vidare. De har sociala nätverk, de har alltså goda livschanser även utan den här strukturen. Men har man dåligt med resurser så blir det här väldigt svårt att komma förbi. Och det blir väldigt svårt att få utväxling på det sociala kapitalet som man har i sin kommun hos den blandning av människor som finns där, om de överhuvudtaget inte får tillgång till service, inte får tillgång till att träffas. Det här är väldigt väl belyst i en avhandling som alla som håller på med förtätning i stor skala måste ta del av, och det är Ann Legebys Social Segregation and Urban Form, som ju beskriver det här utifrån ett case i Södertälje. Där situationen då är omvänd mot Åkersberga, kan man säga, att de här satelliterna bebos huvudsakligen då av folk med mindre resurser, vilket det inte är då i Österåkers kommun. Så tittar vi på tätortsnivån när det gäller tillgänglighet, så förstår vi ganska snart att det är svårt att överbrygga segregation i den här väldigt fysiskt segregerade miljön. Alltså de här bubblorna som vi ser, som Arken arkitekter har illustrerat väldigt enkelt med den här skissen. Och tyvärr är det så att förtätning, så kallad förtätning, har ju ofta gått till så att man så att säga har lagt till den ena bubblan efter den andra kring en huvudled. Det är ju en struktur som är väldigt anpassad efter biltillgänglighet i första hand. Och den här fysiskt segregerade strukturen är väldigt svår att överbrygga. Och ändå är det så att om vi ser på en väldigt stor andel av så kallade förtätningsprojekt, så är de såna här nya bubblor. Och egentligen, om man mäter så att säga tätortens avgränsning och andel invånare per tätortsyta, då kommer vi se att sådana här projekt är det som bidrar till att våra städer faktiskt blir glesare och glesare. I och med att periferin hela tiden växer. Det finns en reell förtätning i våra tätorters kärnor, men i periferin har vi den här typen av utglesning. Och det är ju ett problem både när det gäller sociala frågor men också när det gäller markutnyttjande förstås. Visst finns det ambitioner att knyta samman de här bubblorna som ni ser på den här bilden, som försöker illustrera hur man med Rinkebystråket ska koppla ihop då Rinkeby i väster med Stora Ursvik i öster. Ni kan se på flygbilden där uppe i högra hörnet hur det ser ut idag. Det är bubblor som ligger utspridda. Det lite anmärkningsvärda är ju att Stora Ursvik faktiskt inte är byggt på 60-70-talet utan alldeles nytt, och inom sig har en väldigt intressant och tät struktur, men inte kopplad alls till sin omgivning. Så den är ju faktiskt en ny sån här bubbla i alla fall. Men de här försöker man koppla ihop då med ett genomgående stråk.
Här ser vi ett projekt från Göteborg som Inobi arkitekter har föreslagit. Det är en förtätning i öster om Sahlgrenska sjukhuset längs en trafikled där man då har försökt att koppla ihop den här fragmenterade strukturen med hjälp av ny bebyggelse på ett sätt som skulle vara reell förtätning. Går vi ner på stadsdelsnivå, då har vi faktiskt mycket av samma orsakssammanhang men i en mindre skala. Även här är den rumsliga integrationen väldigt, väldigt viktig. Men om vi tittar på hur den uppträder på stadsdelsnivå, vad är det egentligen vi ser för någonting? Då ser vi att den här rumsliga integrationen, den kan så att säga kombineras med egenskaper som orienterbarhet, vilket är väldigt viktigt för att folk lätt ska röra sig i stadsdelen. De ska uppleva att det är lätt att ta sig fram. Och det krävs ett finmaskigt gatunät för att ge den här orienterbarheten och tillgängligheten. Och med mindre kvarter helt enkelt. Och det intressanta är att den här typen av struktur då, som om man så att säga går utifrån behovet av tillgänglighet och skapar en struktur med finmaskigt gatunät och mindre kvarter, så blir det i stort sett alltid en ganska tät struktur. Det här är ju ett relativt känt faktum som ju redan Jane Jacobs beskrev och som finns ju också analyserat på många olika håll och kanter. Men ibland kanske ändå bortkastat i papperskorgen den kunskap som finns kring stadsdelens struktur, kvarterens form, gatunätets form och dess betydelse för tillgängligheten och tätheten. Ett exempel där vi själva har jobbat väldigt mycket med de här frågorna är ett stadsutvecklingsprojekt i Österåkers kommun, just i Åkersberga, en del i tätortsutvecklingen där. Och där tvingades man av olika skäl att börja längst ut i utvecklingsområdet, ut mot vattnet till. Och det här läget ställde ju höga krav då på att liksom ordna kollektivtrafik och lokal service och annat för att inte människor skulle bli helt bilberoende här. Och vi har alltså försökt att få upp tätheten och det är också en erfarenhet man har då här på ekologigruppen att i de flesta projekt har vi ju under många, ja, ett årtionde eller två hela tiden strävat efter högre täthet för att stärka hållbarheten i projekten. Och nu börjar man nå den punkten där man också måste fråga sig var är gränserna, så att säga, var tätheten blir ett problem. Här fick vi verkligen försöka att stärka tätheten för att kunna få någon form av lokal service, bra mötesplatser men också en god kollektivtrafik. Och den här strukturen med finmaskigt gatunät och kvarter är den som löste den här frågan allra bäst. Det innebär ju också att i det här lite avsides läget så behövs det också mycket hög attraktivitet i den här tätheten för att överhuvudtaget få bostadsköparna intresserade av lägenheter i olika storlekar i det här läget. Som ju är i och för sig en blandad stadsdel, det finns småhus också. Den här strukturen har ju passat under många decennier eller årtusenden till och med. Och många av våra allra tätaste stadsmiljöer utnyttjar sig av ett finmaskigt gatunät. Och ja, små kvarter kanske inte man kan kalla de här i Paris, men ändå mindre än vad man delvis bygger i nya projekt idag. Det här ger ju en väldigt, väldigt tät struktur. Och den löser också många av våra problem med tillgängligheten. Men jag tror att några av er kanske undrar var det gröna tog vägen. Och det gör man ju ofta som besökare i Paris för all del. Så att det är en fråga vi håller i minnet. Och vi ännu längre ner och tittar på detaljerna så ser ni att för att få den här tillgängligheten och få människor att röra sig i gaturummet så är det ju liksom detaljer som behövs. Det behöver vara tryggt att röra sig i gaturummet, annars kommer inte folk att göra det. Och
Ja, är det belysning då? Ja, det är ju en fråga naturligtvis. Men lika viktig är kvartersform, höjden på socklarna, var entréerna sitter, hur bottenvåningarna ser ut, hur mycket verksamheter man har i bottenvåningarna och så vidare för att få ett tryggt gaturum. Frågor som Brottsförebyggande rådet har kartlagt väldigt förtjänstfullt faktiskt. En alldeles färsk sån här gatumiljö som är väldigt trevlig att röra sig i ser vi här ifrån Vallastaden i Linköping. En fantastisk liten gata med variation i arkitekturen och i skalan och intimt gaturum där alla människor ser varandra och möter varandra och där man också har fönster och entréer ut mot gatan i bra höjd. Det känns väldigt tryggt och trevligt att gå på den här gatan. Och om vi tittar på skalan då, om vi kommer tillbaks lite till den aspekten av tätheten, har den någon betydelse för just tryggheten? Ja, men den här bilden ifrån Enskededalen nära Globen i Stockholm är ju ett på många sätt ett framsteg i vårt arbete med tätare stadsmiljö, men man tycker kanske ändå att den här skalan för vissa problem med sig när det gäller tryggheten. Höga hus är relativt svåra att bygga trygga gaturum med. Men det är inte omöjligt. Det är ju faktiskt så att i många städer så möter höga hus gaturummet. Om ni ser bilden längst till vänster så är det kanske en bild som ni är mer vana vid att se. Där punkthusen står så att säga ett omland av parkeringar, vilket ju absolut inte skapar någon form av trygghet. Och det här är ju ofta vårt problem med höga hus, att vi inte riktigt vet var vi ska ställa dem någonstans. De hamnar ofta på det här viset och sätter man dem i gatumiljön, ja den här centrala bilden från Hongkong, så kan jag tro att många av er undrar då vad det är för parkeringstal för de här bostäderna. Och det är nog ganska lågt, minst sagt. Och då kommer vi in på den här frågan om trafik går, på vilket sätt bilismen går att kombinera med en tät stad. Då återkommer vi till. Ni ser längst till höger där ifrån London så kommer några höga hus ner till och med på pelare. Men lyckas på något sätt i det här gaturummet ändå ge någonting åt gaturummet. Så att det är inte omöjligt att kombinera höga hus med ett levande och tryggt gaturum. Men man måste då veta igen vad är det man gör och vad är man ute efter. Stadsliv brukar man få som svar. Det är det vi vill ha. Och tillgängligheten är naturligtvis en viktig aspekt av stadslivet. Utan en god tillgänglighet så når inte människor stadslivets utbud. Men vi måste ju också ge utrymme för de här platserna som innehåller stadsliv. Man kan fråga sig, är hög täthet med stadsliv per automatik? Alltså ju mer folk som finns, desto mer stadsliv får vi. Ja, men i viss mån finns det sådana samband. Vilket ju vore dumt att förneka. Den här bilden har våra kollegor på Spacescape tagit fram som visar sambandet mellan till exempel restauranger, olika typer av kommersiell och kommunal service och butiker och täthet. Och det är väl inte helt överraskande att det finns ett sådant samband. Alltså ju mer människor det finns på en ort, desto större är utbudet. Men det här sambandet är inte alltid givet. Ni ser också att det är ett väldigt stort spann inom den här grafen. Och om vi tittar på, kommer tillbaka till stadsformen igen, så är det här ju relativt möjligen orättvis, men åtminstone ovetenskaplig jämförelse mellan Östhammar till vänster och Sätra till höger som har ungefär lika många invånare. Där butikerna i Sätra har otroligt svårt att klara sig och det finns en handfull skulle jag vilja påstå, medan det
Östhammar finns ett brett utbud av bokhandel och bibliotek och vårdcentral och allt möjligt som man vill ha. Och den jämförelsen är naturligtvis orättvis för att Östhammar har ett stort omland som kanske inte Sätra har. Sätra har ju andra sidan en tunnelbanestation som inte Östhammar har. Men det sätter i alla fall frågan på om vad stadsformen har för betydelse för att ge plats åt service och verksamheter, attraktiva lägen för butiker och så vidare. Vi kommer tillbaks till betydelsen av rumslig integration och orienterbarhet även när det gäller stadslivet. Sen så ser vi ju bland annat då från den här stadsrumsanalysen som vi gjorde i Åkersberga att en av de mest rumsligt integrerade gatorna där har inga lokaler för verksamheter. Och då blir det ju på något sätt orimligt att förvänta sig något stadsliv i form av olika aktiviteter i alla fall. Det rör sig mycket människor på den gatan, men det finns inga butiker, det finns inga kulturhändelser eller någonting annat. Så att naturligtvis behövs det lokaler också. Miljön bör vara någorlunda attraktiv att röra sig i. Och en sak som bidrar till om man rör sig eller inte i stadslivet är ju om den är anpassad för människor överhuvudtaget. Jag tror att vi kan vara överens om att stadsliv uppstår när människor rör sig på gator och torg och parker. Alltså det är inte människor i bilar som skapar stadsliv, även om man kan tro att en del planerar och används av det orsakssambandet. Och om vi inte lyckas åstadkomma den här miljön som är lättillgänglig och attraktiv och röra sig och trygg och säker, då får vi heller inget stadsliv, för då sätter sig folk i de bilar som de har. Åtminstone de som har bil, det är ju också en rättvisefråga naturligtvis. Det finns ju väldigt tydliga tendenser till att det är vissa grupper och vissa kön av människor som använder bil mer än andra, vilket ju är en rättvisefråga också. Ni ser längst ner till vänster där en cykelparkering som man ofta sätter upp i våra städer nu, som är väldigt illustrativ, som visar just vilket utrymme bilen har jämfört med cykeln. Och det är någonting som vi verkligen måste fråga oss nu, vilket trafiksystem vi kan ha när vi vill ha täta städer. Det blir helt enkelt orimligt med alla dessa trafikytor som bilarna kräver. Stadslivet behöver sina ytor. Det behövs gatrum, det behövs torg, det behövs parker, det behövs gröna mötesplatser. Och ju tätare det är, desto större behov finns det av plats för stadsliv. Men ju tätare vi bygger, desto mindre plats får vi. Och det här är en avvägning vi måste hantera. Vi har sett att kvartersformen har betydelse. Det här är en annan sån intelligent tankeväckare som Spacescape har tagit fram. Den visar två områden med samma täthet. Den vänstra är ett klassiskt kvarter och den högra ett funktionalistiskt lamellhus som har sina kvaliteter men som också har sina brister. Och vi måste välja stadsform för att få vårt stadsliv. En slutsats som många nu drar då, det är ja, men då vet vi ju de här kvarteren är ju jättebra att använda. Och då gör vi som här i bilden till höger. Vi staplar liksom husen på varandra i en kvartersform, så borde det väl fungera bra. Alltså en tät och hållbar stad. Men är det så? Ja, här är ett exempel där man tänkte ungefär så, om man raljerar lite grann i alla fall. Men om man gör sina studiebesök här, då märker man att här är det väldigt svårt att få plats med människor. Man har satsat på torg och kajer av mycket, mycket hög kvalitet som mötesplatser. Men kvartersgårdarna, de är inte lika uppmuntrande. De blir mörka och med väldigt lite plats per person. Så det Christer nu pratar om är ju alla dessa olika intressen som vi måste hantera i planeringen. Och ett verktyg som vi på ekologigruppen jobbar med och har tagit fram ser vi här på bilden, som är värderosen. Och det är helt enkelt framtaget för att kunna visa
Inte bara hur viktiga de enskilda faktorerna är, men också hur de samspelar och vad som händer om vi kompromissar på en faktor och lägger mer energi på en annan. Och som ni ser här så fungerar verktyget så att man helt enkelt bedömer varje av de här olika faktorerna på ekrarna och sen så ritar in, och ju större area den här figuren som man ritar i mitten har, ju bättre visar att projektet är. Om vi då tittar just på social hållbarhet som vi ska fokusera på idag, så är just grönstruktur för rekreation, kulturmiljö, identitet, möten, trygghet och lokalt engagemang och hälsa och säkerhet de faktorer som vi har valt ut. Sen när man använder den här metoden eller verktyget så finns det ju underindikatorer för alla de här som man då kan undersöka och ta fram ett värde. Men det vi vill trycka på här är att när vi har de här sociala hållbarhetsaspekterna så kräver ju det plats. Det som Christer har visat till exempel, att har vi väldigt mycket människor på en plats så behövs ju plats för möten och rekreation. Det kan låta lite självklart, men det är också någonting vi ser att man ofta kompromissar kring. Vill vi ha sammanhängande och integrerade stråk och områden så handlar det om att vi måste hantera platsanspråken inte bara inom ett planeringsprojekt, men också hur de relaterar till varandra. Och tillgången till de gröna miljöerna och platserna som vi sätter upp som målbilder, det kräver ju både som sagt tillgång och faktisk tillgänglighet. Så för att koppla det här mer till den lokala nivån så kan vi också prata om den täta staden och hälsan. Det blir ju en balans mellan antalet hus, antalet bostäder och miljön för människor. Det går inte att komma ifrån. Och här behöver man göra sakgrundade val, vill jag påstå. Och det finns en fallenhet för konceptplanering, brukar jag säga, att man så att säga formulerar en idé om den täta staden eller den gröna staden eller vad det är, som blir som en pamflett, och då glömmer man snart bort den kunskap som det här borde bygga på, och det är ju väldigt sorgligt när det blir så i projekt, för att det kan vara förföriskt med den här typen av koncepten. Och gå tillbaks till era mål och gå tillbaks till de verktyg som jag har pekat ut och titta på den kunskap som finns, till exempel om människors behov av grönska för sin hälsa, som ju det finns ganska väl sammanställt i Boverkets tätortsnära natur, tror jag den heter, tillgång till tätortsnära natur. Det finns en lång litteraturlista och det finns bra sammanställt vad människor behöver och varför. Och det är helt enkelt så att om vi inte uppfyller de riktlinjer som finns där, när vi prutar på dem, då kommer folk att leva kortare. Vi i samhället kommer att få större kostnader för sjukvård och rehabilitering och så vidare. Det måste in i de här avvägningarna, alltså reell kunskap om den betydelsen. Till vänster ser ni en bristanalys från Upplands Väsby som visar tillgången och bristen, de röda områdena, brist på närnatur inom 300 meter. De här röda områdena sammanfaller väldigt mycket med stationsnära områden och andra områden där man verkligen vill förtäta. Här behöver man titta på strukturen för att bevara en tillgänglighet till någon form av grönska. Ett exempel där man jobbar med de här frågorna nu är Österåker kommuns översiktsplan som vi har arbetat med när det gäller miljöbedömning och hållbarhetscoachning. Det är en tydlig ambition att förtäta kring stationssamhällena och i centrala tätorten, och det leder till direkta avvägningar när det gäller ytor för dagvattenhantering, för skyfallshantering och behov av ytor för tätortsnära rekreation. Och det är frågor som man har fått jobba med precis hela tiden i ÖP-processen. Och en parallell till det är Sollentuna kommun som också på samma sätt har arbetat med förtätningsfrågorna kring sina stationssamhällen. Och får också då direkt konflikter med hur man ska hantera buller från järnväg och väg och luftföroreningar från E4 och så vidare och farligt gods på järnvägen. Och det är frågor som måste hanteras på ett medvetet sätt när man också har en erfarenhet i kommunen sedan tidigare.
Det som är kanske mest sorgligt i flera av de projekt som vi arbetar med, det är hur svårt det är att ge utrymme för barn som ju har ett stort behov av att röra sig naturligtvis under sin utveckling. Och när vi prutar på riktlinjerna för barns behov av uteplatser vid förskolor och skolor, då innebär det också att barnen kommer att utvecklas sämre och få sämre inlärningsförmåga, vilket ju är ofta i konflikt med de ambitioner man har att göra en bra skola i sina kommuner. Det här är en fråga som verkligen behöver lyftas och ge större tyngd i de avvägningar man gör mellan, ja, när man förtätar hus eller människor. Så vi ser ju här, som Christer redan var inne på, att vi får ett behov av utrymme för barn, plats för barn. Och i den här frågan så är det ju väldigt viktigt att tänka på att den sociala aspekten här faktiskt har väldigt tydliga kvantitativa dimensioner. Boverket har riktlinjer om 40 kvadratmeter per barn på förskolegårdar och 30 kvadratmeter per barn i skolan. Men i många förtätningsprojekt så är det här någonting man gärna kompromissar om, eller gärna kanske låter lite elakt, men det är någonting som är tydligt att det kompromissas kring. Här på bilden har vi ett exempel, en artikel som just kritiserar en förskolegård i Liljeholmen som hamnar på ett tak. Och bilden bredvid fotot är en förskolegård bara några kilometer ifrån i Bagarmossen, där man når ungefär de riktlinjer som finns. Och tittar vi på de här två olika miljöerna så är det ju ganska tydligt att det här kommer att få konsekvenser för barns både kognitiva och fysiska utveckling. Andra kvantitativa dimensioner och sociala aspekter som vi vill belysa igen, som var med i tidigare i introduktionen. Att FN säger att vi behöver minst 15% offentliga platser. Och det här handlar ju då både om torg, parker och natur. Och här vill vi ju trycka på att det är kombinationen av de här platserna som är väldigt viktig. Har vi bara hårdgjorda ytor, 15%, så får det vissa problem. Är det bara programmerade gräsytor eller bara hällskogskullar som vi ofta har i våra städer, så får vi inte tillräckligt stor bredd av användningar och funktioner. Vi har också tagit med här två exempel från våra kollegor på Spacescape i deras rapport Mäta stad, där de har kommit fram till att 20 kvadratmeter privat utemiljö per 100 kvadratmeter BTA är ett bra mått att komma ihåg. Och även att en kvartersgård behöver vara minst 1500 kvadratmeter för att helt enkelt få plats med en mångfald av funktioner. För en mångfald av funktioner och en multifunktionalitet är någonting vi diskuterar mycket. Här finns det väldigt mycket att vinna i att olika funktioner kan stödja varandra. Men så finns det ju även en gräns på när multifunktionaliteten inte funkar längre. Här på bilden ser vi två stycken gröna ytor som är plastmattor helt enkelt. Här har slitaget och besökstrycket varit så starkt att inte en vanlig gräsmatta klarar av det. Och då har vi ju inte längre en multifunktionalitet i ytan, när det bara är en yta för lek och inte längre har någon ekologisk funktionalitet. Vi ser till och med en stackars duva som försöker äta av plastmattan, men det funkar ju inte riktigt. Annan tydlig konflikt vi kan se är mellan dagvattenhantering och till exempel förskolegårdar. Vi vill ju gärna ha lokalt omhändertagande av dagvatten i parker. Men när vi sedan har ytor för svämplan som också är ytor som är resurser för lokal barnomsorg, så blir frågan, när båda funktionerna behöver ytan, vem är det som får flytta på sig? Och det är ju ofta just barnen som får då det kompromissas kring. Bilden visar här dessutom ett staket mellan de rekreativa funktionerna, bänken och dammytan. Och här är det ju, visar ju den här platsen inte något stöd mellan de två olika funktionerna. En annan konflikt i användning, förskolor igen, att vi planerar förskolor på bostadsgårdar, mycket i väldigt täta områden. Och här bygger vi ju in konflikter mellan olika grupper i ett kvarter. De som bor och de som vill använda gården till kanske någonting annat än barnlek, och barn som behöver plats för att vara ute samtidigt som att det riskerar att störa. Sen slängde vi in den här bilden också, vilket är, vi börjar ju gå ifrån lite den sociala dimensionen, men vi vill ändå ta med den för att just få in naturvärdena i det här.
Och det här är någonting vi vill diskutera vidare i framtida seminarier eller webbinarier. Att har vi väldigt höga naturvärden så är det känsligt för multifunktionalitet. Vi kan ha slitagekänsliga markskikt, kan ha svårt med föryngring och vi kan ha känsliga arter som är ja, helt enkelt väldigt känsliga för den störning som väldigt många användare och väldigt många funktioner tar med sig. Går vi ännu mer och tittar på marknivån i det vi bygger så har vi två illustrationer här som visar just hur väldigt många funktioner möts. För de kan mötas men att de har väldigt tydliga ytanspråk. Den första bilden här med det gröna kvarteret är en idéskiss för att få in, visa hur man kan ha många olika typer av ekosystemtjänster inom ett kvarter. Och här ser vi att det är väldigt stor grön yta på ett grönt tak som har väldigt goda fördelar när det kommer till fördröjning av dagvattning till exempel. Men det här är ju inte en rekreativ yta. De rekreativa ytorna, platserna för människor, ser vi nere i kvartersmarken. Och genom att helt enkelt rita ut platser för människor så ser vi att det här är tydliga platsanspråk. Den andra bilden är i en sociotopkartering i en mindre park som planeras förtätning kring. Och här ser vi att det finns områden med flera olika typer av sociotoper som överlappar varandra. Vi har den mörkgröna delen av parken där vi har naturlek och promenader, hundrastning. Och sen så har vi en annan del av parken med lekplats och plats för picknick och så vidare. Och genast när vi börjar lägga de här värdena på varandra så ser vi att det börjar bli ganska mycket som händer. Det är ändå en relativt liten yta. Så helt enkelt måste vi använda marken effektivt. Och bilderna som Helene visade kan man förmodligen härleda till någon sorts ekonomisk suboptimering. Att man gärna också liksom hoppas att man kan få in alla funktioner på en yta snarare än att man verkligen tror det. Men sakkunskap igen, försök att ta reda på vad som går att kombinera. I den stora skalan har vi också en fråga om att använda marken effektivt. Jag tror att flera av er har sett och hört mig visa den här förut då med alla de här gröna mellanrummen som blir i den här funktionalistiska stadsplaneringen som vi tyvärr fortsatt bygger på. Här får vi väldigt många svåranvända ytor med väldigt få ekosystemtjänster och stadsliv per yta egentligen. Och det är inget effektivt sätt att använda marken. Och istället så behöver vi kanske gå från den vänstra fragmenterade strukturen till en mer sammanhållen struktur med tydligt och planerade grönytor. Det har sina nackdelar också naturligtvis. De här gröna mellanrummen är ju inte utan funktioner. Men om man ska använda marken effektivt och måste välja så kan det kanske ändå vara en väg att gå. På kvartersnivå har vi ett motsvarande resonemang om effektiv markanvändning men kanske svårare att ta till sig för många och därför vill vi ändå visa den forskning som Eva Minora har tagit fram åt oss som visar hur kvartersformen påverkar vårt sätt att använda allmänna och gemensamma ytor. Och hon visar att olika kvartersformer har då olika tydlighet i sin reviravgränsning och ju mindre tydlig den här avgränsningen är desto större ytor blir det som används väldigt lite och det har vi ju inte råd med att bygga tätt. Så nu kommer vi fram mot de viktiga slutsatser som vi vill få fram. Och där vill vi bland annat citera en studie som visar att förtätning i Karlstads kommun, när man skulle motivera förtätningen ur social hållbarhetsaspekter så var det mycket mer komplicerat än ekonomiskt ekologiskt. Och här vill vi också ta in diskussionen om att stadens form och struktur alltid måste analyseras på olika skalnivåer parallellt. Flygbilden här visade Christer tidigare med Stora Ursvik där vi har en tät och intressant stadsstruktur inne i området. Men det fungerar ju fortfarande som en bubbla i när man tittar upp från området från lite längre håll. Vi ser också som grafen eller de två illustrationerna där i botten av bilden visar att städernas yta har växt väldigt mycket snabbare än invånare i städer under en lång tid. Och det är ju precis vad som händer också idag i de yttre delarna av städerna. Vi förtätar väldigt mycket centralt, men vad händer vid stadens gränser?
Så för att helt enkelt samla ihop lite av de tankar som vi har pratat om här, så kan vi visa att förtätning har väldigt mycket möjligheter. Speciellt kopplat till social hållbarhet så kan förtätning exempelvis bidra till en attraktiv stadsmiljö. Samtidigt som att utmaningen i detta fall blir att hantera frågor kring trängsel och kanske ett ensidigt fokus på exploatering. Och vi vill argumentera att vägen framåt är att se tätigt just som ett verktyg för att samla funktioner, snarare än ett mål i sig. Bostadsförsörjning kan stödjas av tätigt och förtätning. Och samtidigt har vi problem med solljus och buller. Och det är de utmaningar vi måste jobba med när det blir väldigt tätt. Och igen så blir här tätigt ett verktyg för att kunna utnyttja attraktiva lägen och bidra till kanske till energieffektivitet, inte målet i sig. Tillgång till grönstruktur, service, arbetsmarknad och inte minst tillgängligheten till det, det sätter ju fokus på frågan vad som räknas som stad i en tätstad. Om vi bara fokuserar på byggnader och bostäder och inte alla funktioner i staden så blir det svårt att mäta helt enkelt vad är tätt och vad är tätt som fungerar. Och det sista exemplet här kring gång- och cykelvänlighet, det handlar inte bara om att möjliggöra de här resorna utan också att våga diskutera biltransporter och vad är det ett konstant resande vi pratar om eller lägger vi bara till resor? Vad är systemgränserna för våra analyser? Så, den absolut viktigaste slutsatsen som vi har tagit fram och som vi vill att ni ska ta med er är just att kunna skilja på övergripande mål och verktygen för att nå dit. Vi har kvalitativa mål kring god livsmiljö och vi har kvantitativa verktyg som förtätning som hjälper oss att nå dit. Samtidigt är gränserna mellan det kvalitativa och kvantitativa inte alltid så himla självklara. Vi har kvalitativa aspekter på sociala funktioner och hur vi väljer att mäta vår täthet som kan ses som väldigt kvalitativt är också en fråga alltid för vilka systemgränser vi sätter. I förtätning eller planering av ett tätt område måste vi helt enkelt se till att det finns plats till alla funktioner vi önskar, både på stadsdelsnivå och kvartersnivå, och här kopplar ju tätheten väldigt tydligt till form. För att mäta social hållbarhet så finns det ju metoder som sociala konsekvensanalyser och socialt kapital. Och här behöver det att vi vågar använda de här typen av metoder också för att diskutera fysiska och ytspecifika frågor. Eftersom förtätning är en väldigt fysisk och ytspecifik process. Vi vill belysa att vi har social nytta, vi har sociala värden och vi har sociala konsekvenser. Och det här är viktiga dimensioner av förtätning. Och vi brister på sociala värden så kommer det få sociala konsekvenser eller riskerar att få sociala konsekvenser. Och här kan vi också nämna en skillnad mellan att just bygga ett tätt område och att förtäta. När hela projekt byggs tätt så riskerar vi att bygga in sociala onyttor eller det som riskerar att bli konflikter. Och vid förtätning så är det också viktigt att ta med den sociala dimensionen av att det förändras och att möta människors relationer till att ett område helt enkelt blir tätare. Så för att knyta samman till vårt viktigaste mål här, att bygga tätt kan vara ett sätt att tillgängliggöra och är en tillgänglig stad målet så är tätheten vårt verktyg. Så vill vi också belysa slutligen här att ett ökad befolkningstäthet minskar friyta per capita även om inte friytan faktiskt byggs. Får vi fler våningar, fler människor så kommer besökstryck och slitagerisker att öka. Vi vill trycka på att en tät stad är beroende av multifunktionella ytor men samtidigt vi måste hantera konflikter mellan olika typer av funktioner. Möjligheter och gränser av förtätning kan inte ses som två olika poler. De är väldigt nära sammankopplade. Vi behöver ett underlag av människor för att stödja service och kollektivtrafik. Och tätigt kan fungera väldigt bra för att bevara och länka samman områden. Så att de möjligheter och utmaningar vi har, de är väldigt nära besläktade. Och det är därför det blir både väldigt spännande och väldigt komplicerat när vi jobbar med det. Så igen, täthet blir inte hållbar om man inte beaktar form i alla skalor som vi har visat flera exempel på. Och sen så slutligen, PBL kan stödja en långsiktigt hållbar markanvändning och en god livsmiljö. Och tillgång och närhet är centrala begrepp för att uppnå det. Och ja,
Planering innehåller alltid mycket avvägningar och jag tror att ingen av oss jobbar med planering eller är intresserad av planering för att just det är enkelt, utan för att det är spännande och ibland svårt och att de här avvägningarna är alltid centrala i det vi gör. Och social hållbarhet som någonting väldigt önskvärt och på en konceptuell nivå lite luddigt, det är ändå en viktig dimension av staden och den tar plats och den måste kunna få ta plats. Så det var det som vi hade förberett oss för att prata om idag. Och pratat i exakt en timme. Nu vore det jätteroligt om ni ställer frågor i chatten så försöker vi att sortera i de frågorna. Det går nog inte så bra om vi pratar i mikrofonerna. Det kan bli, för vi är långt över 100 personer tror jag involverade här. Så om ni kan skriva frågor i den här chatten så ska vi försöka svara på dem. Eller kommentarer eller tankar så vi kan ha en diskussion kring det här eller tankar kring vad vi har sagt. Ja, alla kan ju se chatten också, antar jag. Tack, Mikael. Så, får vi ta del av PowerPointen, kom det in en fråga nu. Ja, vi har ju spelat in hela webbinariet så vi kommer att lägga upp allting på YouTube så fort vi har fått ihop filen helt enkelt. Det kanske kan vara en poäng att ha just PowerPointen också upplagd. Vi ska titta på det och kanske komplettera med lite litteraturhänvisningar, tänker jag, som kan vara användbart. Hur tänker vi när det gäller värmeböljor och förtätning? Ja, det var en av de bilderna som jag prioriterade bort. Men det är ju naturligtvis också ett sånt här anspråk på mark som är jätteviktigt. Alltså grönska som fungerar, den ekosystemtjänsten som vi kallar för klimatreglering. Alltså grönska som dämpar höga temperaturer. Och risken för värmeöar i väldigt tät struktur. Det här är absolut en sån fråga som man måste beakta och som vi också försöker att föra fram i de projekt där vi är inblandade. Den har ju ingen tydlig riktlinje, den frågan. Och inte heller i något tydligt lagskydd annat i de allmänna som Helene har. Nej. Så att den frågan får ganska lite tyngd tyvärr. Men ni är ju jättemånga här som är väl medvetna om den här problematiken. Vi fick en kommentar här om vi har en politikerversion av presentationen. Och då hoppas vi att det här kan vara en politikerversion av presentationen. Att faktiskt visa att de mål och riktlinjer och verktyg vi har, att de relaterar till varandra och samspelar. Vi kan ju inte nå utan att veta vilka verktyg vi använder för att komma dit. Och verktygen i sig måste ju få mening. Men det här är ju någonting som vi jobbar med i våra projekt, att kunna belysa vad vi tycker är viktiga aspekter att ta upp, och det är ju samtidigt en väldigt viktig debatt som vi behöver ta överlag inom hela planeringsvärlden. Och sen har vi en jätteintressant fråga om gatorum utan genomfartsmöjlighet, alltså säckgator. Som ju då naturligtvis påverkar den rumsliga integrationen negativt och försämrar tillgängligheten, men som kan då skapa partier med trygga gatorum för lekande barn. Och det är ju jättebra att få den frågan lyft, för det är också en mycket svårhanterlig konflikt, nämligen att öppna upp ett finmaskigt gatunät för rörelse i alla riktningar, samtidigt som man vill ha trygga barns möjlighet att röra sig. Och man har också sett att barn rör sig också mindre idag. Vi har ju flera förklaringar naturligtvis, men tryggheten i gatunätet är väldigt svår att hantera i den här finmaskiga gatustrukturen som vi ju förespråkar av många andra hållbarhetsskäl. Det finns ju sätt att arbeta med det, och även om man då har ett finmaskigt gatunät så behöver man inte tänka sig att bilar naturligtvis åker på alla dem.
Jag tror att många av er har hört talas om de åtgärder som man har gjort i Barcelona där man har så att säga, infört ett storgridsystem i gatunätet som är öppet för biltrafik medan det finns ett mindre gatunät innanför det här storgridsystemet som inte är öppet för biltrafik. Så det är ett sätt att hantera det. Och det finns ju också i den mindre täta strukturen sätt att ha gröna gångvägar och annat som inte heller är biltrafikerade. Men man löser inte helt problemet, utan det här är en konflikt som man måste hantera. Ja, så vi har en fråga här om förtätning och kriminalitet. Och det finns ju en hel del forskning kring grönstruktur och kriminalitet. Vilka gröna strukturer är helt enkelt mer anses vara mer läskiga och vad är skrämmande där man är orolig för kriminalitet och vilka inte är. Och där går det tydligt att visa att ju mer skött en miljö är, ju tydligare översiktbarhet och orienterbarhet en plats har, så är risken för att både en upplevd kriminalitet, liksom att man upplever en oro för kriminalitet och faktisk kriminalitet lägre. Så jag tror att det här går också att dra en parallell till täta stadsmiljöer. Är en välskött, orienterbar, tydlig, så kan vi säkert få också då en större trygghet. Så har du också en fråga här, att hur når man dem i praktiken som vill ha just de tydliga argumenten? Och det är det vi har försökt trycka på här med de också kvantitativa dimensionerna av sociala aspekter. Mycket när det kommer till utformning och design måste ju vi ha både allmänna idéer om ungefär vad som funkar och sen anpassa det till miljöer. Men när det kommer till ytor för friyta som behövs både för vuxna och för barn, så finns det också motangivelser man kan lite hålla i att det här är en lägsta nivå. Och det är den typen av argument känner vi att de också behövs för att just nå politiker och nå dem inom vår praktik som också är väldigt fokuserade på de kvantitativa dimensionerna. Ja, man kan ju behöva läsa på lite grann. Jag tycker att Boverkets riktlinjer för barns uteplatser vid förskolor om 40 kvadratmeter är väldigt välgrundad i väldigt tydliga argument. Och om man förstår dem har man ju väldigt svårt att samtidigt förstå hur man kan tycka att 9 kvadratmeter då är okej. När man vet vilka effekter det får för barns utveckling. Så att det kräver tyvärr att man så att säga hanterar kunskap i många olika fält för att få riktigt trovärdiga argument. Men man skulle jag också vilja påstå, man hittar ganska snart de frågor där konflikterna ligger någonstans, och vi har ju försökt att fånga in dem här i presentationen. Så att det är ändå relativt begränsat var man behöver hitta sina siffror, skulle jag påstå. Kommer in en fråga här, varför det som byggs inte alltid blir så himla bra. Och Hyllie i Malmö tas upp här som exempel. Och det vill ju vi gärna trycka på, att just tätheten som begrepp kanske inte funkar för att styra vår utveckling till den typen av miljöer som vi vill bygga. Det kom också en kommentar här om att närhet och flöden, inte det är viktigare begrepp än täthet. Och ja, det tycker jag att de är. Det gäller helt enkelt att se täthet som ett verktyg bland många och ett sätt att kommunicera mellan olika intressen bland flera. Att täthet och tillgänglighet, närhet och flöden, att man ser dem på en samma nivå och att de alla får tyngd i diskussioner, så tror jag vi kommer mycket längre än om vi bara fokuserar just på att mäta en täthet. En otroligt spännande fråga är varför det blir som det blir trots all denna kunskap, med Hyllie som exempel. Ja, det finns ju säkert många förklaringar till det, men det är fortfarande så att vår planering är oerhört styrd av normer som vi bär med oss och som vi inte alltid är medvetna om. Bara igår så hade vi ett projekt där vi så att säga vill föreslå utvecklingen av en cykelväg som förbinder stadskärnan med det här projektet som vi arbetar med. Och då ligger det utanför planområdet och det blir jättesvårt att finansiera exploateringsavtalet. Men
Å andra sidan så finns det en bilväg som ska utvecklas utanför planområdet, för den ses som nödvändig för projektets genomförande. Och då sitter man så att säga fast i den normen att cykelvägen då inte skulle vara nödvändig för projektets genomförande, vilket ju är ju ett normtänkande. Och det finns på så många områden utan att vi är medvetna om det. Men jag tror också att det sitter i många affärsmodeller. Det här var ju Åsa från Skanska som frågade. Och här ser vi ju att många, inte minst ert företag, också testar nya affärsmodeller. Och det tror jag också kan leda till att vi får andra resultat. Alltså vi måste ju lära oss att göra affärer av det som verkligen är hållbart. Och inte hålla fast vid äldre sätt att få lönsamhet. Och det här är en stor omställning som jag tror har börjat och som vi gärna vill återkomma till vid ett senare tillfälle. Men nya affärsmodeller som premierar hållbar attraktivitet, tillgänglighet, stadsliv och så vidare skulle kunna utvecklas. Så vilken kommentar eller fråga här, hur gör vi med problemet att vi arbetar olika när det kommer till social hållbarhet? Kommer det komma en konsensus? Och det är ju såklart en jättesvår fråga. Att sociala nyttor, sociala värden och sociala konsekvenser tas upp, diskuteras från Stockholmsförhandling och Sverigeförhandling gör att vi får en nationella arenor där vi kan diskutera just social hållbarhet som förhoppningsvis kan leda närmare och närmare ett konsensus kring de här frågorna. Samtidigt så gäller det ju från vår sida som konsulter och i våra projekt att vara tydliga i miljökonsekvensbedömningar, hållbarhetsbedömningar och i projekt överlag. Vilka sociala aspekter ser vi? Hur kan vi utvärdera dem på ett tydligt sätt? När går det kanske inte lika tydligt att utvärdera, men att hela tiden hålla den diskussionen levande? Så att egentligen tror jag inte att det var ett så himla tydligt svar på den frågan, men att identifiera problemet att vi jobbar olika och kämpa för att vi ska kunna diskutera är väldigt viktigt. Ja, men jag kompletterar gärna därför att efter mina föreläsningar får jag ibland reaktionen att ja, men det ser ut som att ni har liksom ett färdigt recept på en hållbar och tät stad. Och det ligger mycket i det att det finns väldigt mycket kunskap och orsakssamband som vi känner till. Men att kombinera dem, att göra de här avvägningarna på den specifika platsen, det är ju snarare, ja, det är dels en kunskapsbaserad process, men det är också en konst där så att säga arkitektens gestaltning är oerhört central. Och det är ju en väldigt tur det, annars hade man ju så att säga kunnat copy-pasta ett antal stadsdelar igen och lägga ut över Sverige. Så får vi en fråga här om P-norm. Hur kan man minska bilanvändandet och bilens plats i tätorten i platser där bilen har en väldigt viktig roll för medborgares tillgänglighet? Självklart en jättesvår fråga. Om vi tittar på den typen av miljöer, en attraktiv stadsmiljö som Krista visat här exempel, så är ju det en miljö där bilen inte är så himla användbar. Det är inte så lätt att gå och strosa och titta på en stadsmiljö i affärer från en bil. Så att just att ha strukturer där man helt enkelt inte kanske vill eller behöver använda bilen just där är ju ett sätt att försöka hantera det. Och där blir ju såklart en konflikt i då landsbygdskommuner där bilen fortfarande är ett väldigt viktigt verktyg för tillgängligheten för att ta sig till den typen av miljöer som vi pratar om här mycket. Ja, vill påstå. Så att vi faktiskt, åtminstone personligen, så har jag sett väldigt få exempel där man har jobbat med den här frågan aktivt. Det finns säkert, men jag har stött på väldigt få sådana. Och det skulle verkligen vara bra att se hur man så att säga skapar tillgänglighet där man använder bil men inte sen så att säga krossar stadsmiljön med den. Eller tätorten. Och sen har vi kommit in en fråga här om hur vi ser på delaktighet och demokrati som en aspekt för att stadsdelar verkligen ska kunna bli socialt hållbara. Och det är ju självklart otroligt viktigt med delaktighet. Och att just delaktighet och demokrati är ju grunden i en social hållbarhet.
För att kunna ha en miljö som är en god livsmiljö för alla så måste ju alla kunna vara delaktiga i processer och kunna komma till tals. Och just den här, i större delen av presentationen så behandlar vi täthet och förtätning lite som samma sak. Fast vi försökte skilja på det några gånger. För just i förtätningsprocess så blir det ju oerhört viktigt med delaktighet. Om ett område förtätas, det kommer in en massa nya byggnader, funktioner, människor, så måste ju den förändringen riskera ju att göra så att människor känner att man inte har delaktighet av sin miljö. Och här blir det ju jätteviktigt att man helt enkelt försöker med att jobba för att så många som möjligt ska kunna känna delaktighet i vad som händer, förstå varför det som händer händer, vilka mål som man egentligen vill nå. Är målet att vi ska få in jättemycket bostäder och jättemycket täthet, eller är målet att bygga ihop områden, att skapa bättre gatumiljöer och stadsmiljöer, att skapa bättre underlag för service, så kanske det är argument som är lättare att ta till sig än bara att nu ska vi bygga tätt för täthetens skull. Jag tror också att det är ju så att stadslivet är ju egentligen inte heller ett mål, utan också kanske ett verktyg för någonting, eller en väg till någonting, bland annat i demokrati och delaktighet. Och det är naturligtvis omöjligt att åstadkomma hållbara stadsmiljöer utan delaktighet. Och inte minst när man kommer ner i de lokala förhållandena så behöver man ju människors kunskap. Och också som en resiliens i projektet, att man också ger utrymme för olika typer av människor att ge input i processen. Men min erfarenhet är att man ska inte underskatta människors förmåga att ta till sig de här sakargumenten, utan det finns möjlighet att presentera de här orsakssambanden för människor och också på det sättet bredda den diskussionen man har i ett medborgarforum. Så att man ser till hela hållbarheten och kanske inte den fråga som man blev upprörd över eller älskade från början. Så, klockan är 10:47 och jag tror att vi har lyckats kommentera de frågor som har kommit in. Jätteroligt att så många har velat vara med idag och föra diskussionen kring förtätningens möjligheter och gränser vidare. Det kommer komma fler webbinarium. Och inbjudan kommer skickas ut så fort allting, så fort vi vet exakt när och hur. Så att jätteroligt att så många ville vara med. Och vi vill helt enkelt bara tacka för att ni har kommit och lyssnat. Ja, tack ska ni ha. Tack för alla jättebra frågor. Vi hörs. Hej då. Hej, hej.